Hejsan, Lotta här. Jo, nu så ska jag visa dig hur eye contact går till. Nu är jag inne på ett av mina provkonton här där jag ska visa dig ifrån. När du kommer in på eye contact så kommer du in till den här sidan. Och när du sedan har börjat skicka lite olika mejl och sådär, då kan du se lite statistik från den här sidan. Men som du ser på min just nu så finns det ingen statistik överhuvudtaget här. Men man kommer in här på Home. Sen kan du gå till exempel till e-mail här. Och där har du lite, får du upp en ny meny här under. Så antingen går du då på Message där för att skriva ett nytt meddelande. Du kan också göra det faktiskt direkt härifrån också. Du kan också använda ett meddelande som du redan har sänt, sända igen och så vidare. Men nu så tänkte jag att du skulle göra ett nytt meddelande, så jag går här på den här Message. Så. Då får jag upp lite olika alternativ här. Så jag ska ta ner lite här, ska vi se. Den här, det menas att du kan alltså göra, det är färdiga mallar. Så att du bara lägger in dina egna bilder och du lägger in egen text och så vidare. Den här är HTML. Den där brukar aldrig jag använda faktiskt. Jag använder nästan alltid bara den här. Den som Use Message Builder. Du kan också välja att bara skriva enkel text. Men det är inte så många som använder det, utan ofta så använder man just de här som är mallarna. Så jag klickar på den. Så kommer jag då in och kan välja massor av olika mallar här inne. Och då väljer du en av de här mallarna som du tycker att, ja men så där kan jag tänka mig att mitt e-brev kan se ut. Det går självklart att ändra och ta bort saker också om det är för mycket saker. Men självklart så går det att ändra det mesta inne på de här. Så om jag då jag väljer den här till exempel, första här, Use Template. Så ska den bara tänka lite grann här. Så där, nu kommer jag in på den. Här inne nu, så först och främst är det då e-postadressen. Så om jag skulle skicka ett mail från den här nu så skulle e-postadressen vara den här. Och det är alltså den e-posten som adressen man har använt när man skapade kontot till exempel. Sen så får jag skriva i då meddelanden. Det här meddelandet är meddelanden som syns i den här ämnesraden för de som får mejlet. Så jag skriver mitt nyhetsbrev här. Så. Här så kan du fylla i om du vill ha något speciellt namn just på den här kampanjen eller det här e-brevet. För om du sen ska leta upp de här e-breven som du har skickat, om du vill gå in och titta på dem igen, så kan det vara bra att skriva någonting här. Det här visas inte ut till kund, utan det som skrivs här ser bara du själv. Sen så börjar vi här med att fylla på då i det här dokumentet med din egna text istället. Jag brukar alltid börja uppifrån faktiskt och gå neråt. Så börjar här då på den här första. Det här är ju en logga på den här. Och då går jag in på den här som heter Image och sen Insert för att jag vill inte ha den där. Nu har jag redan laddat upp en bild här. Antingen så går jag in då på från mitt egna bibliotek eller laddar upp en bild från min egna dator eller så. Så jag väljer den här bilden. Så, klickar på OK där. Och då kommer den här bilden upp här. Otroligt liten. Där kom den. Så. Om jag nu känner det att ja, men den här bilden vill ju faktiskt jag att den ska vara lite mer centrerad. Då går jag in här på Wrap. Och så klickar jag då på centrerad. Så ibland så hoppar den då till rätt ställe. Ibland var det faktiskt lite segt just här inne. Nu vill den inte alls, men vi lägger den där. Jag kan också göra den större och mindre genom att dra i de här. Så blir den då större helt och hållet. Ska vi se att den har tänkt klart. Så, där ser jag att den blev större. Nu ville inte just min bild hoppa åt sidan då för att jag ville ha den centrerad. Ska vi se om det funkar nu då. Där, nu fick jag den då mer centrerad där. Nästa går vi hit och här så står det då månad, år. Och antingen nu så kan jag alltså skriva in då vad jag vill att det ska stå här.
Skriv år istället. Så. Jag kan också välja att ta bort hela den där genom att klicka på den här lilla sopkorgen. Då får jag bort hela det här lilla blocket som ligger där helt och hållet. Men nu väljer jag att ta det så. Sen fortsätter vi ner hit. Klicka mitt på den här så klickar jag. Då kan jag alltså ändra den här texten nu som du ser till min text till exempel. Och så klickar jag på den här nu igen. Så att jag får upp det här med textgrejer. Alltså jag kan välja att vilket hur stilen ska se ut. Jag kanske vill ha en helt annan stil på det här. Markera den texten och så trycker jag då på något annat så jag får en annorlunda text. Jag ändrar också den här texten. Jag kan ändra färgen på den här texten genom att klicka på den här. Jag kanske vill ha grön text istället. Så. Samma sak här. Ändra den texten till vad det är jag vill ska stå där. Och här ser du också att det är ett block. Så här kan jag då välja att klicka och ändra den här texten längst upp. De här ligger just nu som artiklar. Plus att de här är länkade. Jag kan alltså länka de här till olika sidor på min egna hemsida till exempel. Och då är det ju här uppe på den här. Det är länkning. Så att om jag då skulle vilja lägga in en länk direkt från till min hemsida till exempel. Då kan jag då välja URL. Så skriver jag in den URL-adressen här. Som jag då vill använda mig av. Gör så där till exempel. Så okej. Och då är den här länkad. Just den där lilla. Men så säger det att nej, men det där kanske inte ser så jättebra ut att ha den här boxen här. Då kan jag faktiskt ta bort den. Så klickar vi här. Så ser jag att jag får med mig så. En gång till. Där. Så klickar jag då på den här. Där. Nej, men. Ibland vill du se inte alls. Så, nu. Klicka på den och så yes. Jag vill ta bort den. Då såg du att du hoppade texten upp. Jag vet inte om du riktigt såg det härifrån. Men då hoppar i alla fall texten upp underifrån. Jag kanske inte vill ha det här med heller. Så jag trycker på att ta bort den också. För det kanske, jag tycker kanske att det blev för mycket text. Då ser du att då hoppade nästa artikel upp där. Och så fortsätter man så här hela vägen ner. Det man vill ska ändras. Och det som är så smart i de här på de här mallarna, det är att du alltid, du har som ett Word, som ett vanligt Word-dokument eller vad du nu har på din dator, så kan du alltså ändra storleken på texten, hur texten ska se ut, om den ska vara fetstilad, understruken, vilken färg texten ska ha och så vidare. Hur den ska vara, om den ska vara centrerad eller om den ska vara vänster eller högerställt och så vidare. Här har du också de här med 1, 2, 3 eller att du vill ha punkter framför texten. Så massor av sådana saker finns det. Så det är nästan precis som när du använder dig av ett vanligt Word-dokument. Det man kan tänka på när man skriver de här breven. Det är att om du till exempel kopierar text direkt från din hemsida. Så är det jättebra att först lägga in det i ett Word-dokument. All text in i ett Word-dokument. Klistra in det där. Och sen avmarkerar du texten och sen markerar du texten igen och kopierar den därifrån in då till det här brevet. För stundtals eller ibland så kan det ligga med lite koder kvar, alltså i texten från hemsidan. Och då kan det se väldigt konstigt ut när man klistrar in det här. Så alltid när man tar en text från nätet och ska klistra in den någonstans så måste man in med den först i ett Word-dokument eller i något annat. Till exempel PowerPoint eller ja, någonting sånt. För att avmarkera alla koder och så. Men sen så säger jag det. Ja, men nu så ser ju det här meddelen riktigt bra ut. Så att så här vill jag att det ska se ut. Det är det här jag vill skicka vidare. Då klickar jag här. Proceed to send. Och då tänker jag lite här. Där.
Sen då, när vi kommer till nästa sida. Här inne så ska jag då välja vilken lista jag vill att det ska sändas till. Och eftersom du har en lista som blir automatisk av när folk du skriver in sitt namn och e-postadress, så har du en lista som är gjord i en så kallad opt-in eller webbformulär. Och då kommer den finnas här. Den kommer ligga med här och då kommer det stå också hur många som finns med i den listan. Så nu har jag bara en plojlista här med en enda adress. Så då står det här hur många de skickar då till för den här. Jag kan också visa den om jag vill vad det är för en adress jag skickar till. Här kan jag också faktiskt bestämma om jag ska skicka till Facebook, till Twitter, till LinkedIn. Alltså skicka hela nyhetsbrev på det sättet. Jag brukar inte använda det faktiskt. Eftersom de här personerna som jag skickar till är ju ändå lite personligt kan man säga. Alltså jag vill ju att de här personerna, eftersom de då har skrivit upp så att de vill ha nyhetsbrev för mig, så är det ju de jag vill skicka till. Sen så klickar vi här på proceed och jag hade som sagt att klicka i här vilken lista jag ska sända till. Och här kan du ha massa olika listor om det är så. Det behöver ju inte vara att du har en bara en lista inne på din autoresponder. Själv har jag flera olika listor, så väljer jag då vilken lista jag ska skicka till. Sen klickar jag här, proceed to send. Och då kommer upp en ny sida här. Och här så först och främst här uppe så måste man skriva i sina egna initialer. Och inne på det här kontot så hade jag MA. Så. Och det är en säkerhetsgrej för att jag inte ska säga att det här är ett spammeddelande eller så. Och det är en säkerhet från själva programmet när du skickar ut det. Jag vill också att det ska skickas direkt, men innan jag gör det så kollar jag på datumet, för här kan jag faktiskt ställa in när jag vill att det ska skickas ut. Så jag kanske tar och skriver mitt meddelande idag, men så vill jag att det ska skickas ut inte förrän imorgon till exempel. Då skriver jag då, väljer datum och allting här och vilken tid jag vill att det ska skickas ut. Vill jag att det ska skickas direkt, det är då jag klickar här. Vill jag då bestämma ett visst dag, en viss tid, då är det här jag klickar. Men nu säger jag det, ja men jag vill skicka det här direkt istället. Jag vill att det ska gå iväg direkt. Så, your email has been queried and will be sent shortly. Ibland så kan det ta några minuter innan meddelandet kommer iväg. Så bli inte rädd om du går tillbaka till din e-postlåda direkt och kollar, ah, har det kommit någonting? För ibland så kan det faktiskt ta lite tid. Här kan jag också titta på hur det här meddelandet såg ut då när jag sände det. Till exempel att det har gått iväg. Här, nyhetsbrev, mitt nyhetsbrev och vilka brev jag har sänt också då. Hur de ser ut. Så nu går vi då tillbaka. Ska vi se att det har kommit på min mail. Och då kan jag se här inne på min mail att nu har det faktiskt kommit fram här. Så. Och så kan jag visa bilder här. Där låg bilden och där låg de här få sakerna då som jag hade gått in och ändrat. Här inne. Så där ser meddelandet ut då just i den här mallen som jag använder mig av nu. Så det är bara att fråga om det är någonting. Om det är någonting du undrar över. Hur det ser ut och hur man gör och sådana saker. Och sen så kan man också då gå in och göra så här. Jag kan gå in på den här tracking dashboard. Och inne på tracking dashboard så kan jag se hur många av dem som jag skickat till som har öppnat brevet. I den här nu så hade jag ju bara en enda. Och då syns det här att det är en som öppnat. Eftersom det bara var jag som hade sänt till mig själv. Här kan jag också då se vilket datum de öppnade det och... Jag kunde också se här uppe till exempel hur många som har klickat. Om jag hade haft någon länk i det nu så hade jag kunnat sätta det här till exempel. Här då på se hur många som meddelandet inte har kommit fram till. Utan det har bara studsat tillbaka. Det har kommit tillbaka till mig igen. Och det kan vara så ibland med vissa e-postadresser att de inte fungerar. Och då syns det här. Ja. Så här inne kan jag då läsa av statistiken på vilka som har öppnat. Hur mycket de har läst, om de har klickat sig vidare och lite sådana saker.
Så, det var allt. Och provade fram. Och jag hittade faktiskt också på just inne på YouTube. Så hade iContact en egen kanal med massor av bra, visserligen på engelska. Och då får jag säga till om du inte klarar av engelska. Så förklarar jag gärna för dig mera hur du kan använda det här. Nu tog jag bara enklaste hur du kan skicka ut ett meddelande. Och oftast är alla de här programmen ganska lika. Faktiskt alla de här autoresponderna är uppbyggda på ett ungefär likadant sätt. Men när jag gick in på YouTube så gick jag in och skrev iContact och då fick jag upp deras egna kanal här med massor av olika filmer. Och där kunde jag då följa hur man gör varje del. Nu kan det också vara så, ska jag säga, att kanske jag skulle ha sagt innan. Men när du gör det första brevet så kommer du kanske få upp också att du ska skriva in din egen adress och sånt där. Och det är det som kommer ligga längst ner på e-brevet. Så där skriver du bara din egen adress, hemadress eller företagsadress eller så. Så, det var allt för mig. Ha det nu jättebra. Hej då.